Lång. Då har vi vallat om Peters skidor. Så nu hoppas vi på att det ska vara bättre fäste. Och om man inte får till skidorna, då kan man i alla fall få till tekniken. Ska vi testa det? Jag är mogen. Måste bygga högre i tak. Men vi har jävligt högt i tak i den här serien. Stavisättningen, det gäller att koppla på bålen. Det är precis så du ska jobba. Det är ju jävligt bra, men du måste tänka på att inte vara allt mycket framåt. Nu drar vi iväg mot utförsbacken och så kör vi. Häng med! Bra Peter! Sträck ut! Där ja! Sträck ut! Sträck ut! Bra! Ännu mera! Jag får visa. Det är bättre att jag visar. That love is his to get. With a little bit of this and a little bit of that. Ganska nöjd om jag får säga det själv faktiskt. Vad säger nöjd? Du? Det var ju bedrövligt. Fan, här har vi åkt rullskidor hela sommaren och du har hållit på och försökt träna teknik och nött styrkeövningar och allt möjligt. Och liksom förbannat ser det för jävligt ut. Vad håller du på med? Jag försöker diagonala. Diagonala, ja. Det du kallar det där för diagonaling, det där kallar jag för någon form av symaskin som är ute och springer på en jävla Stureplan. Det går inte. Jag duger inte till. Jag klarar inte upp det här mer. Jag klarar fan inte av att hjälpa dig egentligen med det här mer. Jag måste fråga expertis. Vad säger ni om Peters diagonal? Ja du Peter, förutom att du skulle behöva klippa det så har vi väl några grejer att komma med här. En sak är att kom upp i höften. Och vad vi menar med det är att du inte ska sitta ner när du åker, utan att du försöker resa upp och komma med höften så att den ligger över foten. Då är det lättare att få fast skidan och du får ett bättre frånskjut när du åker diagonal till exempel. Okej, jag kan köpa bitar av det resonemanget. Helt okej för mig. Men stakning frånskjut, där finns det inte speciellt mycket att klaga på, menar jag. Ja. Stakning frånskjut, vad var det där du höll på med? Det såg inte bra ut. Jag tror vi får ta hjälp här också. Vad säger ni om det? Armpendeln är en detalj som är väldigt fin att ha med sig när det gäller stakning med frånskjut. Det många gör, inklusive dig själv, är att man stannar stavtaget i höjd med höften för att sedan lyfta fram stavarna. För att överhuvudtaget få en armpendel så behöver vi jobba stavtaget igenom bakom kroppen. Släppa ut stavarna för att sedan pendla armarna framåt. Armpendeln kommer ge dig en bättre möjlighet att tajma benarbetet med överkroppsarbetet. Och det kommer också ge dig ett flow och en härlig rytmik i den här stakningen med frånskjut. En annan sak som är intressant att kolla på, det är huvudets position. Du väljer att ha blicken ganska högt upp och framförallt hakan ganska långt ut från kroppen. När vi lägger på kraft i stavarna i det här läget med hakan långt ut, då är det väldigt lätt att vi inte klarar av att aktivera magmuskulaturen. Och det som händer då är att vi faller i svank. Försök hellre att suga in hakan mot kroppen och nästan rotera huvudet lite framåt. Då har vi en position där vi har mycket bättre förutsättningar att aktivera magen. Och vi kommer få en kraftfullare åkning och framförallt så kommer ländryggen tacka dig. Det är två passningar och jag räknar ju iskallt med att två passningar inte är något problem för en tilltänkt landslagsmittfältare. Jag viker mig för kunskapen. Då blir det alltså stakning från Sälen till Mora för mig. För stakning är jag, om inte världsklass, åtminstone hygglig klass. Ja, du stakar ju aldrig, det vet jag. Men stakning, det är något helt annat. Det är den viktigaste växeln som man alla kommer att använda under Vasaloppet. Och ska du åka, man kan inte hålla på att doppa rumpan i marken som du gör hela tiden. Fram, använd bålen! Men jag ger upp, vad fan. Nu kastar vi över den frågan också. Vad säger ni om stakningen? Ja, Peter, jag har jobbat som skidinstruktör i 10 år. Och jag har sett många svankar. Men den svanken du bjuder på, den är svårslagen. Så ja, det är 3 generella grejer du ska få lite tips på. Nummer 1. Svanken. Du kommer lite så här. Och problemet med det är att det är ganska svårt att utnyttja magmusklerna, vilket man vill göra i stakning. Försök rotera bäckenet så du blir lite mer grottmänniska över dig. Så du får till
få hjälp på bålmuskulaturen. Nummer två. Dina stavar. De kommer lite sent, lite långt bak. Försök istället att sätta i dem ganska vertikalt och med böjda armar här. För då, när du verkliga kraften kommer, då ligger du här i en bra position för att trycka med bålen. Sätter man som du i stavarna ganska sent, då kommer trycket, ja det kommer på fel ställe. Så sätt i stavarna ganska mycket längre fram. Och så tänk på att böja på armarna rejält. Nummer tre. Din framföring av staven. Den är lite tafatt, lite långsam. Det är som att, ja men här någonstans på mitten tar du en fikapaus. Det går ganska långsamt framåt. Tänk på att dra igenom taget och så ganska snabbt upp så du utnyttjar armpendeln framåt. Tänk på Usain Bolt när han springer. Mycket kraft får man från armarna. Och får du till de där sakerna, då kommer du garanterat till OS nästa år. Men vad du ska göra där? Ja, det vet inte jag. Underkänt i diagonalåkning, underkänt i stakning från skjut, underkänt i stakning. Känns som att jag borde kanske ta bilen mellan Sälen till Mora, men det tänker jag inte göra. Men det finns väl en och annan utförsbacke, för alpint är jag grym på. Du är det? Ja. För det är faktiskt det jag tycker är som allra roligast också, utförskörningarna. Ja. Så nu ska vi se, nu hoppas jag att du har lite sprätt i benen kvar, för nu har jag fixat en backe här som vi ska testa dina fartkunskaper i. Häng med! Det är bara att åka. Vi testar att åka ut för en gång bara, och se vad som händer. Vill du ha en bil bara själv? Ja, då jag tar åker på den här pucken. Ja. Så du åker bara så. Så mycket klister. Då man kraschar, då reser man sig igen. Precis som vi har gjort nu. Kan du hålla med handen när vi åker ner då? Det är ju en teknikövning som vi brukar köra med barn. Den är ganska fin. Ja, vi testar det. Så. Så blir det. Så startar vi då. 1, 2, 3. Utförsåkningen kommer bli min grej i Vasaloppet. Och så någon som vill hålla mig i handen, det bara hör av er. Bra. Jag har en fråga. Har du? Hur står det till i brallan? Och då tänker jag inte på brallan utan på det du har i brallan. Din blodsockermätare. Den borde vara rätt hög vid det här laget. För att vi har gjort allt i mitt tempo. Och då tror jag att du har blivit rätt uttråkad. Och just det, högt blodsocker. Då tror jag att du vet vad du ska göra när du har högt blodsocker. Och jag vet, men vet ni vad man gör med en diabetiker som har högt blodsocker? Högt blodsocker. Ja, det var en bra fråga. Jag vet inte hur jag ska förklara. Man ska inte ge dem mer socker, va? Få i den mat. Det här ska jag kunna, jag går ju det. Ja, du borde kunna det här. Det finns väl medicin för det? Dricka vatten. Hermiarot. Då tror jag man ska ta det väldigt lugnt. Inte vid Dex. Nej, skoja. Extrasol. No. Nej, mjölk. No. Ja, man behandlar med diabetesmedel. Ja, det är ut och motionera. Ska jag sätta sig ner kanske? Dricka. Ge någonting att äta. No. Och ge insulin. Yes. Han måste ju... Ge en socker. Nej. Han måste in han på sjukhuset, tror jag. Ja, då måste man gå och lägga sig. Jag ringer 112 kanske. Jag sprutar rätt in i benen. Mycket enheter så in i helvete. Yes. Ja. Högt blodsocker, då måste man väl ge insulin för att sänka det. Yes. Man kan väl också ge dem adrenalin, va? No. Då man ska ha den där insulinsprutan i byxfickan. Yes. Ja, jag vet ju att man får insulin när man har högt blodsocker. Om det blir för högt så ger man insulin.
Om man inte har diabetes då, vad gör man då? Då kan man söka och hälsocentralen och göra några tester. Tänk om du kommer bli så jävla nöjd att du tar det och du glömmer bort vad du ska säga. Ja, det blir bara det kommer bara bli så här, Patrick Roy! Ja. 3, 2, 1. Nej! 3, 2, 1. Patrick Roy! Nej! Du är så jävla nöjd att du tog det. Bara... Vi bestämmer själva vad som är möjligt och inte. Det gäller bara att hitta våra egna vägar. Nu kan jag se iväg den här sockerbiten, får vi se vart den hamnar nästa gång. Oh. Tack så jävla, snyggt! Jag skulle bara hälsa till er att jag tycker ni är riktigt tuffa och hårda. Så ta ett stick varje dag, det kommer att göra en riktigt hård. Så vi kastar vidare den här, får ni ha det så bra hörni. Hej alla diabetiker! Jag skulle vilja ge er en hälsning. Det var ju så att för många år sedan så var jag med Robin i Ryssland när han blev väldigt hög under en sprinttävling. Han minns ingenting under själva loppet och det var lite sist att lära sig på, men vi tog emot han i mål och fick dit en läkare och fick igång honom så att han helt blev på banan till slut. Så även om man mår lite dåligt under tävlingar och blir hög så finns det chans, och Robin är ett väldigt bra exempel på det. Så lycka till alla och kör stenhårt! Är det någonting som har varit positivt, det här med diabetesen som du har upplevt under dina 4 år som diabetiker? Matintaget och vad jag äter och när jag äter och hur mycket jag äter har ju blivit ännu mycket bättre än det var tidigare, eftersom det är så otroligt viktigt för mig. Just de grejerna, vad jag äter, hur jag äter och när jag äter. Mm. Så att jag lever ju på ett bättre sätt nu än vad jag gjorde innan jag fick diabetes. Och jag är ju glad för att jag ska äta mycket protein, lagom med kolhydrater, mycket baljväxter och grönsaker. För det är saker som jag mår bra av. Jag hade varit mycket mer ledsen om läkarna sagt till mig att Peter, hädanefter så ska din kost vara polkagrisar till frukost, chips till lunch och på kvällen ska du äta 4 pizzor och allting ska sköljas ner med den där svarta drycken från USA som börjar på C och slutar på cola. Det hade varit värre för mig. Mm. Det här med mat och diabetes, det är väldigt intressant, så det ska vi titta vidare på. Men nu har Peter snott min bil och jag bokar in en dejt med en annan Peter i Göteborg. Så då får jag ta skidan. Vi ska ställa några frågor till Peter som vi ska dela med oss till er med. Det har fått mig ändå att inse att väldigt mycket möjligt. Här kommer en hälsning till alla föräldrar med er som har barn som har diabetes. HbA, nej. Oj. Okej, färdig. Jag kommer servera 3 olika maträtter här. Stig ska få hissa och dissa dem. En gång när